Hej! Om du och jag inte känner varandra så heter jag Lovisa och jag har den här kanalen Glädjens odling där jag pratar om odling i min trädgård i zon 5 i Sverige. Och i den här videon så tänkte jag att jag skulle prata lite grann om det rådjursskydd eller harskydd eller så som jag har i min trädgård. För att det kan ju vara så att man har börjat odla men märker att på vintern så är det kört. Ja, grejerna äts upp helt enkelt och det kan ju även gälla på våren eller på sommaren eller på hösten, men framförallt på vintern och kanske senhösten när man inte har kanske hunnit skörda alla morötter eller rödbetor eller kål eller så, så kan det ju vara ett problem. Och så här har jag löst det. Ja, här ute i min trädgård som inte räknas in i de 500 kvadraten som jag har gjort en video om, där finns det ju inget typ av växtskydd. Det är ju öppet ifrån åken på den här sidan till exempel och från den här sidan. Sen är det ju ganska mycket bebyggelse här så rådjuren letar sig gärna inte in här. Jag brukar ju se att de går här uppe på backen och så på andra sidan, men de brukar inte vara just här i trädgården. Men nu har det ju faktiskt varit ganska mycket snö här precis och det har ju smält bort och då letade sig rådjuren upp ända hit upp och åt och försökte hitta det de kunde hitta. Så man kan ju enkelt se här då att de har grävt fram den här palmkålen som stod här och har smaskat i sig den. Och sen var de även här och krafsade kring, jag har ju alunrot här vid mina svarta vinbärsbuskar och en brun näva. Och detta är också det som de har gjort, det är jordgubbsplantor som sitter här. Så här var de krafsade ganska mycket och även i någon av bäddarna här borta. Om de blir tillräckligt desperata så tar de sig in hit och försöker äta. Men hit in kommer de inte särskilt lätt. Och det är ju på grund av att det är grindar och stängsel precis överallt. Ja, alltså bor man på landet så finns det ju djur i närheten, så är det ju bara. Och jag tog ett beslut som har kostat ganska mycket pengar men som också har gett mig lite ro att jag får ha sakerna i fred. Och det var ju att jag skaffade ett rådjursnät kan man säga, eller ett viltstängsel. Och jag är inte sponsrad på något sätt, I wish, av Allox. Men jag tänker att eftersom jag ska prata om ett rådjursstängsel så kan jag likväl säga vad det är för märke. Så Allox med X heter det här. Och det är ju ett UV-beständigt staket i plast som är svart då. Och det är faktiskt ganska så osynligt. Alltså man tänker inte så mycket på att det sitter där. Däremot så tänker man ju snarare på det faktum att jag har de här stolparna som omringar trädgården och min belysning då, som inte blinkar i vanliga fall men som blinkar när du ser det i kameran här. Så det här stängslet sitter alltså runt omkring hela min trädgård på den här sidan som är instängslad. Så jag har det även här. Och där är ju armeringsnät precis i kanten där borta. Och så har jag det här nätet på ovansidan av den här, det planket. Och sen så gärdas det omkring här, hela runt här. Och kommer bakom hönshuset och min kompostdel. Och det här stängslet är ju inte helt gratis, det kan man ju verkligen inte påstå. Däremot så har jag gjort en snålvariant när jag satte upp det, för att jag har ju inte använt alla de här attiraljerna som man kan köpa till det här stängslet, utan jag har använt mig av de här stolparna som jag använde mig av i resten av trädgården, och sen så har jag använt vanliga buntband och satt fast den på en, två och längst ner där tre ställen. Det rekommenderas ju också att man skaffar en lina som man spänner som vävs in i det här toppen av nätet. Jag upplever inte att det är några större problem, att det slackar lite grann så. Det är ingen fara tycker jag. Men det kan man ju också gå i efterhand och spänna åt. Man kan ju enkelt bara spänna åt en till här på nätet så sitter det ju lite tajtare. Så jag har gjort liksom en lite snål lösning kring detta då, att jag har använt mig av vanliga, som vi kallar det här då, riastakar och buntband istället för att köpa alla de här specialgrejerna till just det här nätet.
Det som är fördelen med det här nätet är ju att jag bara kan klippa upp de här buntbanden, sätta om pinnarna och utöka. För det var ju det jag gjorde tidigare, för här ungefär har staketet gått tidigare då. Och gick rakt bort dit. Men nu är ju hela den här permakulturdelen här och då flyttade jag helt enkelt på staketet. Det som är en grundläggande del i det här att det ska fungera, det är ju också att där man har öppningar så finns det grindar. Och det har ju min man varit så jättesnäll och hjälpt mig med att bygga de här, för att annars är ju risken ändå att det smiter in någon. Man kan ju inte ha öppningar, då är det ju helt kört. Jag var så himla nöjd med det här när jag hade satt upp det. Men det jag vill varna för, eller vad man ska säga, det är ju att jag har valt ett staket som är 1,5 meter. Det blir inte exakt 1,5 meter när man har satt upp det, men den höjden. Den finns också på 2 meter. Och jag skulle absolut rekommendera att du köper den som har 2 meters höjd istället för 1,5 meter. Men jag var lite snål där. Problemet är där att när man är lite snål så kan det bli så att staketet blir lite lägre än vad man har tänkt sig. Och när jag hade satt upp det här staketet så hoppade faktiskt rådjuren över. Här är det ju en väldigt skyddad del av trädgården. Det är inte så mycket belysning och så heller. Så de hoppade faktiskt över här ifrån åken och gick här och åt. Och sen så hoppade de tillbaka när de såg att vi kom. Så en 2 meters höjd på det här, om man ändå ska lägga pengarna och unna sig att liksom skydda sina odlingar, så tycker jag att 2 meter är att föredra. En annan sak som jag tänker är en fördel när man håller på med det här med att skydda sina planter och så, det är ju att jag har ganska mycket belysning i trädgården. Och jag tror att det är en fördel, för att rådjuren tror jag hellre går och äter där det inte är belyst än där det är ganska ljust och synligt. Så det kan också vara en anledning till att de inte kommer in hit så mycket, att jag faktiskt har belyst. Men staketet är ju grundläggande kan man säga, och jag är jättenöjd med det. Annars hade jag ju absolut inte haft kvar den här grönkålen, om du tänker på att de hade ätit upp den här palmkålen där ute. Så när det gäller staket och sånt så vill man ju kanske ha en lösning som är ganska så snygg, men man vill också ha en budgetvariant. Så då tänker jag att liksom mixen där mellan att köpa ett bra staket men sen göra sin egen lösning av upphängningen, det skulle kunna dra ner på kostnaden då, istället för att köpa de här linorna och stolparna och sånt som hör till staketet. Men jag vet inte om du kan se, men alltså den syns inte jättemycket, det här staketet här. Och det gör det inte på sommaren heller, tycker inte jag. Jag tycker att det smälter in liksom i det gröna på ett väldigt bra sätt. En annan anledning till att jag satte staketet runt, det var ju för att jag har hönor och jag ville ju att de skulle kunna gå ute och krafsa. Jag har omvärderat det kan jag säga, och de får faktiskt inte vara ute. Men skulle det vara så att de fick gå ut så hade de inte heller kommit in i trädgården. Men nu har jag ju så mycket odlingsbäddar och sånt på andra ställen, så att nu vill jag heller inte släppa ut dem på grund av det då. Jag hoppas att den här turen har varit bra för dig. Du som följer mig på Patreon, du har ju redan läst om detta tidigare. Jag gjorde ett ganska långt inlägg och förklarade det här. Men ett rådjursskydd är ju kanske en bra investering om man har tänkt att utöka sina odlingar och faktiskt ha kvar saker över vintern ute i bäddarna. Men även på våren och sådär. Jag fick ju liksom sockerärtor uppätna ganska snabbt när de hade kommit upp och så. När jag inte hade något skydd. För det hade jag ju inte de första åren när jag odlade här i odlingslådor och sådär. Om du vill se hur jag odlade mina första säsonger här, så har jag gjort en video om det. Där jag faktiskt förklarar vilka olika sorter och saker som jag odlade. Och varför och hur jag planerade för detta. Så den kan du kolla på härnäst om du vill.